Ja, kanske för att han använder påtryckningar. Ja, just det. Egentligen förstår jag inte varför jag berättar allt det här för dig. Jag känner dig ju knappt. Men jag litar på dig. Jag tänker inte skriva på deras kontrakt, för jag tycker varken om professor Schmidt eller Skoil Petroleum. Nej, det förstår jag. Nu kom vi visst ifrån din berättelse. Vad hände efter sabotaget av oljeledningen? Ja, de red därifrån. Och jag låg kvar där bakom klippan. Plötsligt... Ädla herre, och din son, han är försvunnen. Försvunnen? Han? Det märks att du inte känner min son. Världsmästare i rackartyg. Varenda dag så hittar han på någonting nytt. Han leker nog bara kunna gömma mer. Kom Tintin så får du träffa honom. Han lekte där ute i trädgården. Ja, lite av det lugnt nu. Ja, där står bilen som han fick för några dagar sedan när han fyllde 6 år. Abdalla! Var är du, pojken min? Abdalla, kom fram nu, min sockerstrut. Abdalla, min lilla gasell. Abdalla, vad har du gömt dig? Din lilla rackarunge. Kom fram nu med detsamma, annars blir pappa förfärligt arg. Förlåt, Snod, men var er son klädd i blått? I blått? Nej, varför frågar du det? Ja, det satt en bit blått tyg på grenen där. Och nedanför trädet finns det djupa fotspår. Det ser ut som om någon hade gömt sig där uppe och hoppat ner. Ja, det kan hända. Och bilen har blivit våldsamt knuffad åt sidan. Det syns på spåren efter hjulen. Ja, för vart vill du komma egentligen? Jag vågar knappt säga vad jag tror, ers höghet. Jag fruktar det värsta. Men kom så tittar vi efter om vi kan hitta några fler ledtrådar. Ja, titta där. En massa fotspår i sanden där vid muren. Det var nog där som de klättrade över. Vilka då? De som har kidnappat er son, ers höghet. Va? Kidnapp? Du galen. Varför det om jag får fråga? Det är ju inte klokt. Du har alldeles för livlig fantasi. Du ljuger bara som ni alla gör. Jo, ers nåd, det var en man som lämnade det här brevet. Sen red han iväg i full galopp bort mot öknen. Viala, det är otroligt. Lys det här brevet. Ja visst. Jaha, det är arabiska bokstäver. Förlåt, men det kan jag inte läsa. Nej, kom så ska jag översätta. Om du vill återse din son levande, driv bort Arabex från ditt land. Undertecknat Bab el-Er.